Enligt TV4 så finns också TV-kändisen och stylisten Jonas Hallberg i jordbävningsdrabbade Mexiko. Och till TV4 så säger han att han trodde att hans sista stund var kommen. Alltså TV-kändisen och stylisten Jonas Hallberg finns i jordbävningsdrabbade Mexiko. Och tsunamivåg har kommit att slå mot Mexiko nu. Inledningsvis när jordbävningen skedde så kom uppgifter om en tsunamivarning, men nu har alltså den första tsunamivågen kommit att slå. Och de första vågorna mättes till 0,7 meter, men enligt Pacific Tsunami Warning Center så är alltså vågorna högre nu, och det handlar om vågor så höga som 1 meter, men de väntas bli så höga som 3 meter att slå mot Mexikos kust och 1 meter höga på andra platser.